och läsa boken. Din bok och sen tavlan på väggen. Och hur många är det vi ska göra nu? 250? Ja, jag är väldigt nöjd med min julklapp. Är det 250 vi ska göra? Eller 300? Ja, 250 cirka. Cirka 250 stycken kommer det finnas den här litografin. Ja. Hej! Tillbaks! Nu är det så här att ni är så många som har velat sett Peter Wahlbeck. Så idag blir det Peter Wahlbeck del 3. Välkommen till Peter Fnutt. Peter Fnutts YouTube-kanal. Jo, men det var ju då att vi snackade mycket om konst ju. Ja. Och då visade jag de här litografierna. Nu är vi på Långholmen, i den verkstaden där man gör litografier. Det är lite speciellt för det är ju folk känner inte riktigt till skillnaden på en litografi och en utskrift från en färgskrivare och sådär va. Nej, och det är den processen vi ska visa idag. Du ska visa och så ska vi träffa Björn Lumpé. Så här bor ju Björn som är tryckare då. Han är ju den sista hantverkaren, konsthantverkaren i Stockholm kan man säga, som håller på med det här grejen då. Och en av Europas vassaste har varit just med det här. Ja, det är så få va. Sen måste vi också berätta det att vi håller ju du håller på att skriva en bok tillsammans med mitt bolag. Och i samband med att vi kommer släppa den här boken nu i höst-vinter så kommer vi även ha den här litografin till försäljning. Och där kommer vi få se idag den här litografin. Och det kan vara så att i slutet av det här avsnittet kan det bli att vi kommer låta ut en sån litografi. En färdig litografi. Ja, vi gör ju en liten bit av upplagan idag då. Så här på Långholmen i de här idylliska husen här runt hörnet där. Så här inne visar han, vi ska bara snabbt gå in och visa. Här inne visar han den grafiken som han trycker i verkstaden. Så det är lite en kombo då av boendemiljö, verkstad så att här är ju väldigt idylliskt. Jag har legat och sovit där uppe. Och nu i 3 dagar. Sen är det många kändisar som har varit här och Björn har gjort litografier idag. Och tungviktare i konstbranschen. Ja. Men det är här på Långholmen, om de ligger och sover där uppe så hör du knappt trafiken. Hör du. Ja. Vi är mitt i Stockholm, vi är alltså en av Europas stora huvudstäder. Och här kan vi se en bild som Björn har tryckt åt Madeleine Pyk, en 90-årig dam som är konstnärinna och hon gör ju i den här stilen. Va? Ser du? Men vad som är intressant är ju då att allt här så har han tryckt då ute i verkstaden då. Och den litografin som du och jag arbetar med nu, som vi ska ha i det här projektet med boken, den kommer bli den storleken. Så när den är inramad och klar med passepartout så blir den i den här storleken. Och det är en schysst storlek va. Hemma hos en kund. Du ser den här väggen då va. Så att det kommer bli... Man ska kunna sitta så här till jul och läsa boken. Din bok och sen tavlan på väggen. Och hur många är det vi ska göra nu? 250? Ja, jag är väldigt nöjd med min julklapp. Är det 250 vi ska göra? Eller 300? Ja, 250 cirka. Cirka 250 stycken kommer det finnas den här litografin. Ja. Alltså, det är något ni måste köpa för det kommer bli så häftigt. Här. Ja, men det är ju det också att vi ska titta på bilden va. Alltså, vi ska inte överreklamera med den. Men grejen var ju den att vi ville ju att den skulle bli lite litterär. Alltså på så vis att som du lärde ju känna mig på 90-talet när du följde mig från Smash och så. Ja, och sen när jag gjorde de här... Dragan framförallt. Ja, Firalle-grejerna då va. Det hette ju Firalle. Det var ju slags... Och i boken beskriver jag varför det heter Firalle och sådär va. För det var ju bara ett varumärke som vi hittade på, jag och mina arbetskompisar då, eller kollegor då va. Och är någon som inte vet vem Dragan är så var det Daily Motion. Du skickade en länk till mig. Ja. Där kan ni hitta alla gamla klipp på Dragan och alla dina karaktärer. Daily Motion, det är ett år. Daily Motion, Peter Wahlbeck. Jäkligt häftigt. Mycket gamla grejer. Och inte bara med dig, det fanns mycket annat coolt. Ja. Så det är ett tips. Björn, det här är Peter som du har träffat ju. Ja, vi har träffats. Och så är hans YouTube-kanal och dottern filmar här va. Det här är Björn som vi pratade om innan då, som har verkstaden då va. Och här håller han på nu och trycker hudfärgen i den här bilden va. Så ganska enkelt kan man väl säga att den här tekniken bygger på att man trycker en färg i taget på en bild. Så du bygger bilden. En färgskrivare skriver ut alla färger så här. Det är en helt annan teknik det här då va. Och då är ju en analog mekanisk process är det ju, eller hur va? Jo, ja men absolut. Jag menar,
egentligen så behöver man inte ens jämföra det med några färgskrivare, för färgskrivare är en helt annan sak. Det här är en grafisk tryckmetod som konstnärer använder sig utav, där man bygger ett konstverk. Så att det är inte så att man måste ha en förlaga. Den här är liksom inte underställd måleriet, utan den här bilden blir ju till. Den här bilden som vi håller på med nu, den har ju inte du gjort i något annat sätt. Du har inte Det finns inget original, utan plåtarna och arbetet vid ljusbordet och byggandet av bilden, det blir ju själva det finns inget original, va? Nej. Men här kan vi se, om du tittar här, det kan man ju tro är röd. Men när Björn då lägger det här i valsen och i maskinen, då blir det hudfärgen, va? Så Björn komponerar ju bilden och sådär. Så att i princip, men jag ska berätta för dig sen vad jag har tänkt och bilden, hur den kommer bli lite grann. Så egentligen är det fusk att se det nu. Men det är bara för att visa tittarna här att innan har vi tryckt gult idag. Nu har vi tryckt hudfärg. Och då ser vi här att det gula smittar över på hudfärgen, eller hur, va? Ja, och vad det du ville. Ja, nej, men vi har ju lagt en tunn gul under den här hudfärgen. För att det här ansiktet ska inte få en hudfärg i slutändan, utan här bygger vi upp en yta. Det kommer även komma ytterligare en färg till. Dragan. Men det här är bara kunskap, att kunna hitta den här färgkombinationen. Det är erfarenhet och kunskap. Ja, det är det ju. Och lite fantasi kring det här med färger och hur färger reagerar liksom på varandra. För man kan säga att det här är en oljefärg, men den är också transparent. Så den fungerar ungefär som en akvarellfärg. Att vi kan inte täcka, men vi kan blanda färgerna på pappret så vi kan skapa nya färger och nya nyanser. Har du sett den här? Den har jag och Björn tryckt för länge sedan. Hur gammal är den? Hur gammal är den här bilden? Ja, ska vi ta i lite? 5-7 år. 7 skulle jag säga. Den hette Krokodiler i Ankdammen. Och den här är slutsåld. Och den gjorde vi ju 100 ex ungefär. Ja. Och väldigt mycket arbete, och du ser den väldigt rolig, familjär, glad. Det blev ju en hit. Den där fyller ju verkligen upp ett rum som vi har pratat om tidigare. Och det handlar om att de armbågar sig fram i ankdammen då, va. Ni som är politiskt intresserade då, va. Man måste ha jävla vassa tänder för att ta sig fram, även i en liten jävla ankdamm som Sverige. Jo, men det roliga med den här bilden, det är ju liksom att den kom ju som nummer 2 utav bilder som vi gjorde. Och det här är ju Vimmel i garaget. Och då är de ju lite mera mänskliga. Det är min favorit. Fyllekärringen. Alla har ju träffat henne. Bara, vad ska du då? Jag ska till Lidl. Jo, och sen så blev det ju att många av de figurerna följde med över till krokodilen. Ja, så att det var ju lite... Så idag ska vi trycka då alla... Nästa färg Björn ska trycka är rött. Sen blått. Och då när vi trycker blått, då kommer den skylten här att bli grön. För den är ju gul i botten. Då trycker vi då en tunn blå där på. Då blir den grön. Då behöver vi inte bygga en hel bara för just grön, utan då blir det grön matematik. Men en annan sak som vi pratade om när jag var sist, det är ju den här processen. Om du bara kan beskriva lite och hur länge den här processen har funnits egentligen. Ja, alltså litografin är ju egentligen en tryckteknik igen, som inte hade alls någonting med konst att göra när den kom, utan det handlade ju om att kunna trycka och sprida information i världen. Det var 1796 som tryckmetoden uppfanns. Men sen kan man säga det att det här utvecklades väldigt snabbt inom så att säga det kommersiella. Men konstnärerna hängde inte på i det här förrän i slutet på 1800-talet, nästan 100 år efter. Och då var det framförallt en konstnär i Paris som heter Toulouse-Lautrec som fick ett uppdrag att göra affischer till nattklubben Moulin Rouge. Och då använde han sig av den litografiska trycktekniken. Skillnaden man kan säga här, jag har ju hängt med kan man säga i utvecklingen, så att nu trycker vi inte ifrån kalksten, utan det var ju från kalksten när man jobbade ifrån början.
Men tekniken bygger på att vatten och fett stöter ifrån varandra. Så att det gäller att få en fet yta och det är där då färgen fastnar. Och det kunde man då på de här kalkstenarna. Och sen så lyckades man under 1900-talet här hitta på att man kunde då ta en aluminiumplåt och lägga en fet ljuskänslig yta på. Så det Istället för stenarna. Alltså. Istället för stenarna. Det är mycket enklare. Precis. Ja, det blir ju enklare det blir lite säkrare. Så det Peter gör när han kommer hit, det är egentligen att teckna på en kornerad plastfilm. Och allting som man tecknar på den här plastfilmen kommer tryckas i en och samma färg. Sen tar man den teckningen och lägger på en sån här plåt och belyser. Och överallt där ljuset träffar plåtens yta så bränns det bort. Så då finns bara den här feta ytan kvar där teckningen låg. Och det är där färgen fastnar. Så det är själva tekniken i det hela. Så Men du som är gammal Så maskinist. jäkla häftigt. Ja, men jag tänker det. Vi pratade om det förra gången här också, just med en pappersmaskin och allt. Det är precis samma egentligen. Det ser likadant ut med Ja, ja. valsar och Precis. när man lägger olika lag in. Så. Jag vet inte om du kan filma in lite här. Där ligger det bara... Vi ska köra fram köra igenom de här provtrycken nu som vi håller på med. Så att vi är klara med den. Så att jag kan dra igång så vi trycker igenom så kan du filma ner här. Sen den här maskinen, hur gammal var den här nu? Den här är faktiskt inte jättegammal, den är från 1970. Okay. Jag brukar säga det var ju fortfarande då när man tillverkade snygga maskiner. Dagens maskiner tycker inte jag i alla fall är så himla snygga. Men finns det att köpa såna här maskiner idag? På begagnatmarknaden. Men inte nya? Ja, man kan ju köpa alltså nya enfärgare tror jag. Men det är, jag vet inte om... Det här är ju en Heidelberg och på den tiden så var det tryckpressarnas Rolls-Royce. Idag, jag har inte hängt med på tryckpressutvecklingen får jag lov att säga. Så att jag vet inte vad som finns i nytt att köpa idag. Spelar ingen roll. Titta här. Här har jag, Björn, tidigare tryckt det mönstret. Så det är ju en litografi. Och då I bakgrunden ligger en litografi. Ja. Det har inte jag förstått. Aha. Jo, Så nu Så målar den är- på den. exakt. Och den här skulle vi prata om. Den här såg jag på Instagram i morse. Ja, jag men försöker ju sälja den. Det var en kille i Vasastan som skulle Det var köpa. extrapris bara idag va? Ja, men jag tyckte det stod där på Instagram. Ja, men det är ju en kille som har lagt ett skambud på 10 lax. Ja, så det där är höjer vi ju- lite nu. det är Nu lägger vi helt- högre bud på detta. Men jag kan säga det att bara inramningen här kostar ju fan nästan 4 000. Och då vi jobbar ju inte svart alltså. Nej, Och det- nej. Men den här hade ett namn. Den hette det publikens favorit va. Det är den gamle clownen. Har varit en ögontjänare och så har han tröttnat på att vara alla till lags. Han kommer alltid in till kaffet och ska underhålla. Eller cirkus och de klappar händerna och nu har han tröttnat. Han är Nu ledsen. får det vara nog. Det får vara nog. Jag orkar inte mer. Jo men alltså det var så här att du vet den här boken som vi gör då. Vi arbetar ju med ett omslag. Där det ska vara lite från mitt liv och min karriär som komiker då. Karaktärerna också är med lite där just. Mm. Så det handlar ju lite grann om barndomen och vad det är som gör att man blir klassens clown. Och sen en clown till kaffet. Och sen när man är 60 år kasta in handduken. Ja. Och skriver en bok. Ja, Och det är sen det du skriver man en bok. Nu har jag inte kastat in handen. Nej men Det alltså. är nu vi ska växla upp. Här är ju Dragans... Skjortan, ja, den måste vi ta med. Vad är min skjorta? För era fan, alla som är, här har vi. Det här är originalet. Det är den som har varit hela tiden. Ja. Det finns bara en. Om vi tappar den här då. Nej, det går åt helvete då. Så det börjar bli slitet där.
Fy fan. Den köpte jag bara på någon sån jävla Den loppmarknad. är snygg. Ja. Den är jäkla Ja, snygg. det här färger. tror jag är någon sån fransk, ganska fint märke från början. Jag tror att det fanns ett märke som har ramlat Har du av. tvättan då? Jo, ibland får man ju tvätta så här i 30 grader. Va? Men, nej, men det är en bra fråga. För Den att där har skulle du du, alltid med dig. nej, men skulle du tappa, det heter ju på vårat språk props. Va? Ja. Att man har props. Ja. Det kan ju vara en magiker som tappar sin... Låda. Stav. Ja, sin trolleristav. Ja. Ja, precis. Va? Och du vet, det finns den här storyn. De trodde att den var sann, men det var inte min sann. Det var ju Joe Labero. Joe Labero. Joe Labero. Ja. Han hade ju ett kassaskåp med alla sina hemliga... Det vet ju tricks. En magiker idag, han utför ju... det är teknik. Va? Det är mycket och de är dyra som fan. Du köper ju trick. Så när han håller på att sätta ihop ringarna och sånt framför dig så är det ju trick. Ja, allt och då allting ligger i ett kassaskåp då. Och då satt ju Svenne Rubins, det här är den riktiga storyn. Ja. Du vet om långa bollar. Ja. Långa bollar. Och Bengt. Ja. Då har de samma låg på en julgala som Joe Labero. Och då han hade alltid med sig sitt kassaskåp. För det var ju viktigt som fan med det här. Och att det inte skulle försvinna, va. Och då sitter de och bara latchar så med hans kassaskåp. Och så fram och tillbaka. Kombinationen är... Tänk om man kunde öppna... Ja, gör en lång historia kort. Då öppnar sig kassaskåpet. Bara klick, och öppnar sig. Och då ligger alla jättevärdefulla grejer. Och någon sån dyr cigarr och sånt som han brukar unna sig efter en show då, va. Och då lägger de in en lapp där det står hokus pokus i kassaskåpet. Slänger igen det och låser det. Så gick det något rykte om att det var jag som hade gjort det. Men det var inte jag, va. Men jag kan berätta att så här var ju min skiss då, att i boken ska det ju stå lite grann om de här olika figurerna, Dragan då, va. Och det är där vi vill väva ihop här nu med boken. Att boken och den här litografin som man kommer kunna köpa tillsammans. De hänger verkligen ihop. Det är det som är tanken med det. Ja, i en exklusiv upplaga då, att man får boken och bilden då till ett schysst pris. Vi får diskutera nu när... Pris har vi inte bestämt riktigt än. Men Nej, Björn, jag har ju med Björn vad han tycker och tänker, hur mycket arbete han lägger ner nu, va. Och nu gör vi ju här ett provtryck. För vi har inte bestämt bakgrundsfärgen. Nej. Så den här detta är runt alla figurer. Så ska vi ha en bakgrundsfärg. Och den har vi inte bestämt. Ska vi ha den ljuslila? Ska vi ha den grå? Ska vi gå mot rött? Och det får vi känna in, va. Ja. Så detta är ju en konstnärlig process på så vis. Men jag har ju suttit och gjort de här då med filmerna då. Här ligger till exempel då den blå färgen, va. Men just det, att som du har gjort, tagit bilder, sen har ni ritat upp de här bilderna. Det är så, så själva processen. För det var ju bara en idé jag hade att, utifrån ett collage. Och sen var ju min idé då att, faktum var det att, min idé från början var att jag själv då, Peter Wahlbeck själv, skulle komma ut ur mitten och hålla det som en krans här med händerna. Men då tyckte Björn på det att, vad fan, du är ju med överallt. Det blir för mycket. Ja. Ska du då komma... Man vill inte sätta upp liksom det på väggen, utan... Och då försökte vi göra någon slags konstnärlig gubbe i mitten, va. Alltså någon slags sån här... Som påminner lite om din övriga konst. Ja, precis. Lite så här Picasso-aktigt. Och då försökte vi... Då gjorde vi först... Vi hade kommit väldigt långt med de ögonen. Att ha de ögonen i mitten. Men då tyckte jag att... Liksom då... Jag vet inte, det blev inte tillräckligt konstnärligt på något vis. Så vi körde bara med ett öga och en figur. Som vi nu kommer dela av i 2 stycken halvor då. Du vet det där, lite teater då. Så det är mycket så här, det är det som är ball med det här, att man arbetar analogt och får tänka lite så här. Sen får man också ha tid. Du har ju varit här uppe nu sen i torsdag, så idag är det söndag. Det är väldigt mycket tid att skapa. Ja, sen är det ju då att han har haft olika bestyr fram och tillbaka. Men det är också det att jag hade ju med lite grann att ett tag så tänkte jag kanske, för det här är ju en figur som han heter Ducky. Han var lite chef, den karaktären skulle vara en slags Fantomen. Du vet Fantomen, han är det. Han tar från de rika och ger till de fattiga. Nej, det är Robin Hood. Ja. Men han var mer sån här Fantomen att
I de, vad är det Fantomen säger? Fantomen är hård mot de hårda. Det är så jävla bra. Vem är han? Han där. Lila dräkt här. Ja, just det. Att jag tänkte kanske att man kunde använda att det kanske kunde vara bakgrundskransen då, va? Jaha, det var så. Alltså liksom att man skulle jobba med att den här kransen skulle vara då. Jag gillar ju personligen lila här, så det skulle ju vara någon ljuslila tror jag skulle vara. Precis. Det är ju... Men så du kan ju se här är ju då... Jag har suttit och klippt och klistrat ihop då. Och det är ju det som är viktigt, att det är ju den svarta färgen i det här konstverket. Så är det ju texten, och du vet det är ju spegelvänt, va? Man jobbar spegelvänt. Ja. Men att få till de här, det var det som var lite pyssel. Just de här små texterna. Det är lite extra jobb att få in det där. Och det som jag tycker är kul med Dragan då, va? Att just det att svarttaxichaufför ärver bank i bondhåla. Det är Dragan. Det tycker jag är så kul. Att det är verkligen det här att liksom att det driver med hela vår kultur på något vis. Eller hur, va? Det är som att de här jävla bankerna som tjänar miljarder då är det en svarttaxichaufför som ärver en bank. Och blir jätterik. Fast han blev inte där, va? Nej. Det gick åt fel. Nej, men grejen är att när han väl kommer till banken så hade ju inte banken de här 400 miljonerna. Nej. Som de hade sagt att banken var värd. Va? Var är pengarna? Ja, men de ligger här. Det är inte 400 miljoner. Nej, men det har ingen bank som har så mycket pengar. Men hur är det möjligt? Om någon kommer och ska låna köpa traktor. Ja. Och det inte finns 12, du har bara 2 miljoner i kontanten. Ja, men då lånar vi ut det på pengarna finns inte. Man bara lånar ut på pappret. Alltså, han får ju pengarna. Så men du är en geni. Så du menar att du lånar ut pengar du inte har? Ja, och sen tar jag ränta på det. Hur kan någon komma på en sån bra grej? Ta ränta på någonting du inte har. Jo, men vi har det på pappret. Fattar du inte? Ja, det är ju genialiskt. Det var det som är. Ja. Att det är det jag vill skriva om i boken. Att det är genialiskt. Ja. Och de här grejerna kommer i boken handla om. Alla de här resonemangen. Alltså att med ironi kunna beskriva det som kanske folk inte tänker på. Vilken bluff det är med de här banksystemen. Ja. De tjänar 30, 40, 50 miljarder. Lånar först och alla ska... Bara för att, jag menar till och med att du ska få tak över huvudet. Ja. Så måste du låna pengar och betala ränta på det lånet. Alltså, det är så orättvist liv i samhället. Sen har vi ju bara det här med ränta när du lånar pengar och när du stoppar in pengar. Jag tjänar ju mindre pengar på att ha instoppat än vad banken tar till huslån. Ja, exakt. Det är ju också en sån här grej. Det borde ju vara lika i så fall. 2 tabakmän. Det var så att i den här världen av olika gubbar och sånt så är det en gubbe som heter Tabakmannen. Och det är han. Och varför han heter Tabakmannen är för att han dricker tabak. Du vet den här parfymen. Han liksom dricker det. Det är en drog. Ja. Han har gått in på och det är hans kompisar. Och nu har han heter Alessandro. Vet du vad han är? Nej. I verkligheten är han ambulansförare. Driver i Rom. Han är riktigt italienare. Alltså han bor i Rom och kör ambulans. Kom du i kontakt med honom? Nej, men jag kände det var hans kompis. Ja. Så då var de med på filminspelning. Så ni får vara lite statister. Att Tabakmannen träffar. Och då var det att då är de pushers. Så de kommer med tabak till Tabakmannen. Hänger du med? Ja. De är langare. Ja. Tabaklangare. Men du, var det SVT? Var det SVT eller vilken var det som... Ja, det var ZT. ZT, just det. Och sen så gjorde vi... Jag fick tag på... Jag var på en sån här gammal... på Mallorca eller vad det var. Så gick jag in i en sån gammal parfymaffär. Och det fanns det även tabaktvål. Så jag köpte det. Det stod tabak på, va? Att tvål som luktar sån. Den här tabak.
Och det finns en scen med de här 2 tabakmännen när tabakmannen röker på. Så du vet såhär Meckan Holk med tabaktvål då, va? Och bara... blir helt höga då. Alltså det ska jag berätta lite om i den här boken då. Ja. Alla fans av Peter Fnutt och Peter Wahlbeck. Peter Fnutt Wahlbeck. Arbetet här att vi ska väl låta ut En sån. Ja. Färdig såklart. Ja. Ja. Så det är bara att skriva en kommentar här nere. Varför just du ska ha en sån. Ja. Så kommer ni få en sån hemskickad till. Om ni har en riktigt bra kommentar. Men då, för nu sticker det ut. Nu ska vi trycka en bakgrundsfärg mellan här. Ja. Så att det kommer att bli en... Och då är det meningen att bakgrundsfärgen ska binda ihop de här karaktärerna. Och vi pratar om kanske någon ljuslila. Lila, ja. Shit, vilken dag alltså. Jag hoppas ni har gillat att se lite processen här av litografin. Och som vi nämnde och Peter nämnde där så är det en av de här litografierna som ni kan få. Sen skulle jag vilja pusha lite för Peters YouTube som vi har uppdaterat ganska mycket. Det ligger mycket nya filmer där om hans konst framförallt och det kommer komma mer om boken och den här litografin där. Sen vill jag också pusha för en annan kanal som heter Oskyddat samtal. Det är en podd/YouTube-kanal. Det är 3 killar som har mycket intressanta gäster. Och jag så tittade i morse på en med Tommy Johansson, före detta Sabaton. Så 1,5 timme, jäkligt intressant och ställer mycket bra frågor. Så det vill jag pusha lite på. Man får mycket bra feeling på just det avsnittet i alla fall. Och mycket bra känsla. Trevlig kille Tommy Johansson som också har en YouTube-kanal som heter Tommy Johansson. Men det var allt för idag. Glöm inte att titta på spellistorna här runt och prenumerera gärna och ni får trycka en sån om ni vill det. Ha en trevlig vecka så hoppas jag vi ses igen. Hej då!